mycket. Var är dike? Vem är dike? Det är inte lätt för en människa att märka vad som omger henne, vad som formar henne. Jag undrar ibland om det är rättvisan eller människan som är blind. Det finns saker som man inte kan acceptera, inte får acceptera. Det finns gränser som inte får överskridas. Men man försöker. Man försöker. Man kämpar emot ända tills den punkt då... Ja. Hur kan vänskap förvandlas till fiendeskap? Vad är det som skänker den blindheten? Vems ögon är det som förråder vems? Stämmer det att hämnden är ljuv? Eller är det sant? Att den som grunnar på hämnd, han håller sina egna sår öppna. Att förråda. Och sen, vi ber ju bara om mer liv. Vi ber ju bara om ytterligare en chans. En bön om vänskap. Men vad i herrans namn ska det här tjäna till? Det är inte därför. Det är inte så vi någonsin lär oss. Älskade. Det som egentligen sker ser vi aldrig, aldrig, aldrig. Och skulle vi se det, då skulle vi vara lyckliga människor. Lyckliga människor. Vem skulle orka med det?